Välkomna tillbaka till en video. Well, jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag kan säga så här. Jag har helt slut på idéer. Jag har ingen aning om vad jag ska filma till er. Alltså jag har suttit och verkligen tänkt och tänkt och tänkt. Det står still i mitt huvud. Jag vet inte vad det är. Jag tror jag är lite för stressad. Ni får jättegärna hjälpa mig och skriva ner i en kommentar vad ni vill se för typ av video. För att jag behöver verkligen hjälp. Jag har helt slut på idé. Jag kommer inte på någonting. Det är därför den här videon kommer att bli lite annorlunda, för jag tänkte att Alvin ska få testa mina peruker idag. Fråga mig inte varför jag gör den här videon. Alltså jag kom bara, det här var det enda som kom upp. Jag bara tänkte, Alvin gillar att testa saker och ni älskar att kolla på Alvin, så jag tänkte att det här var så här win-win situation typ. Jag har ju en kasse här med peruker. Jag har haft fler peruker innan, men jag har gjort en stor rensning på hela min lägenhet och rensat ut en hel del, så att jag är lite osäker på om vi kommer att testa alla, för jag vet inte om han kommer att tycka det här är kul eller inte. Det får vi se helt enkelt, men ja, välkommen till den konstiga sidan av YouTube. Är du redo, Alvin? Ska vi testa lite peruker och se hur snygg du blir? Okej. Au! Bruna peruken. Den här använde ju jag när jag bytte klädstil, eller så här, när jag gjorde om mig helt och hållet, så olik mig som möjligt. Jag tror kanske att det behövs lite pepp för honom här. Snygging, Alvin! Snygging! Åh, det här var lite svårare än vad jag trodde. Ska du lukta på den först? Lukt, lukt. Ja, så luktar den. Och... vilken snygging! Wow! Wow, vad du är fin! Åh, herregud. Den satt inte så bra, den där. Den här, den är jättefin. Här kommer du få långt och fint hår. Åh, kolla vad fin den är. Åh, den luktade det konstigt, va? Åh nej, den fastnar. Där är den fin. Jag luktar lite så där. Wow! Vad fin, Alvin! Vad fin du är! Wow, vilken kille! Och där föll den av. Wow, vad duktig kille! En duktig kille, Alvin! Du var ju skitsnygg! Oj, oh, herregud, vad söt han var med den där. Stanna. Wow, vilken snygg kille! Vilken snygg kille! Och duktig! Den där, den såg jätterolig ut på dig. Den såg jätterolig ut, är du glad? Är du glad? Jag gillar den där faktiskt. Ska vi köra nästa? Ja, det här är Therese peruken. Kommer ni ihåg den här videon jag gjorde när jag sminkade mig till Therese Lindgren? Har ni inte sett den så kolla här. Då använde jag den här peruken. Alvin som Therese Lindgren. Hur ser du ut? Bra, Alvin. Wow! Vilken snygg kille! Vilken snygg kille! Det var jättecool, Alvin! Det var jättecool! Det där var ju assnygg! Då har Alvin också varit Therese Lindgren. Ja, vet du, det är inte så många kvar nu. Du är så duktig. Den här är jättefin och Alvin, du är ju så himla fin i rosa. Så det här kommer att bli bra, tror jag. Så. Stanna. Wow. Vilken snygg kille. Vilken snygg kille. Oj, oj, oj. Vi har två peruker kvar. Den här är cool. Orange, så här eldfärgad. Är du inte jättenöjd? Men wow, vad fint hår. Duktig kille! Och du är så duktig! Ja. Okej, Alvin, vi har en peruk kvar. En enda peruk. Och det här är mer som en skämtperuk. Den här köpte morsan för många år sedan när hon skulle klä ut sig till min mormor. Wow. Hur är du snygging? Nej, se. Wow. Bästa peruken. Oh my god. Du är så tokig, Alvin. Nu är vi klara. Nu är vi klara. Ja. Ska du ha den här? Ska du ha dem? Oh, ett och två. Tre. Varsågod. Nu hör man han här bakom. Knapra på små gottigott. Oj. Du har varit så duktig, Alvin. Det var den här videon. Alltså den här videon blev jättekort, I'm sorry, men jag ville inte hålla på för mycket med honom heller. Det var ju lite roligt att göra i alla fall, tycker jag. Jag vet inte om Alvin tyckte det var så jättekul, han fick i alla fall godsaker för det. Så att jag tror nog han är nöjd ändå. Sista peruken, det var ju verkligen den bästa av alla.
Gud vad han såg rolig ut. Okej, ja, men det var allt för den här konstiga videon. Lämna gärna videoförslag ner i kommentarsfältet, så ska jag, lovar jag att jag ska göra bättre än så här. Vi hörs. Bye bye.